Ja, tjena allihopa, så är det ändå någon. Ja, välkomna ska vara ni. Det var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag, som ni ser framför på skärmen, så är med Fortnite här på kanalen. Och i dagens video så kör vi några polare ett squad game. Det är ett roligt game tycker jag i alla fall. Och i slutet av videon så kommer det hända något grymt. Så kolla igenom hela videon om ni känner för det. Och dra en tumme på videon om ni ser liksom en sån här impuls video. Så dra en tumme på videon. Kommentera också någon fin kommentar som jag sa. I alla fall ingen mer skitsnack någon gång i videon. Let's go. Ja, röda huset. Längst bort. Nej, närmast. Pistolen är här för att spela fan underskattad alltså. Ja. Det var blåa pistoler. Husen nedanför oss, där är det folk. Men du är så jävla lagg i ditt jävla PMS. Helvete. Jag fick något, nice. Men vad? Två på mig. Tre på mig. Jävlar. En på mig. Två på mig. Alla fem är. Go Emil! Motherfuckers! Bra, snygg. Jag kommer nu på väg. Ajajajaj! Jag är inte alls död. Du, den här ska känna på. Lilith kommer nu tror jag. Lägg in på mig. Oop. Han kom runt mig. Fan! Ja, de är här. De dödade mig. Jag har 30 hopp, så du vet. Jag vet, 28. Det är fler här då. Jag vet. 26, 24. Vad är det? Jag ligger framme för IV bilen typ. Jag ser det bara. Rasmus, kollar du det jag skickat till dig? Just det. Du. Det är min, eller så här, ligger, ja. Grejs här. Hoppe, menar jag. Spid fram ordet. Det var en till jävla, jag såg den springa. Men vad fan hila snobbar den? Ooh, ännu bättre. It's time, boys. Fuck det hela vapnet. Kör du också. Vart är den då? Oj. Då är det framför oss. Någon som skjuter på det. Nice. Skill them. Får ta vårt airdrop, det är vårat. Ta dem där så dör vi dem, okej. Okay. Det gör vi ändå, yep. Men ändå. Var det folk i alla fall här? Mot airdropet. Ja, det är en stor bygge här uppe. Tre, så bygge. Jag tog dem då. Ja, jag tog inte upp biggen, bara så vet. Det är lugnt, måste köpa dem här. Vad bra jag är. Skada, jag bara hände rätt uppe. Nice. Men. Oh.
Bam, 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 bam. Tjena Ponta, what's up man? How are you doing my friend? Folk 240 mot andra i loppet. Ja. Två stycken minst. Jag ser dem där, där. Ju bagar då. Där är de. Okej, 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 okej. Försöker dra ett one-shot med dyggen. Och någon står still fortfarande. Skjuter också. Står still en sekund då. Nej, de, är, de byter upp till rätt dit. Men så går det inte att skjuta dem här. En HS hade lite knocka menar jag. Det är två stycken kvar. Så vet. Folk bakom oss också. Ah, ja. Åh, oh, den där. Let's go! Ja. Träffar två gånger. Träffar två gånger. Nice. Det var... Var inte en bakom man? Vet inte. Nej. De små shotta. Hallå, hallå, hallå. Är det någon bakom eller? Ja, där är det. Några stycken. Det kommer. Tre stycken. Åh, oh, mamma mia! Hallå, Big? Hallå? De kommer nu för oss. En här hoppar upp för dig. Jag är grabbar mot dem ryggen så här. Det är så mycket folk. Oh my god. Hila. Men sluta ladda då din dumma bajs. Jag måste springa på en gång. Jag vet, jag vet. Men den är seg, den är seg, den är seg. Vi hinner. Oh my god alltså. Oh nej. Gött game alltså. Nu jävla kör vi. Jag har bra, jag har en brasa. Och jag med. Okej, lägga dubbelbrasa om du vill. Ja, lätt. Uff. Oh. Ja, de är det inte. Det är med oss. Det är lugnt. Det är så här då. Ställ den i mitten då. Ta minus ligger den. Nice. Ej! Nu snackar vi alltså. Den är dropp där framme. Kanske ligger livödigt. Får inte hoppa från båda för. Hur så? Jag tror jag. Vad sa du? Det ligger... Hoppa tror jag. Var... Ja, är dropp. Var är dropp där. Var är nästa för topp. Jalla, jalla, jalla. Rör på det. Ja, jag gör ju det för fan. Jag tar här uppe, jag skiter i det. Oh, det är ju läskigt, jag måste stressa det här spelet. Nice. Minis här, granulator kan du ta. Vad ser den där borta, de står vid huset. Nej, jag har granulator där. Jag ser han står där, han står ju bara där. Ingen sniper heller, fan också. Fan, så rör han precis. Vi måste röra på oss. Oh, de kommer komma nu typ, samtidigt som oss. Där är de. Vänster. Missar jag allt, alltså jag orkar inte. Jag gitte. Jag bara kommer in. Jag kommer bara bakom. Var går skotten någonstans? Vart går den här skotten? har mitt vapen buggar eller så här eller? Nu är det fel. Så. Yeah.
Jag knockad. Knockad, då dör menne. Så boys. Uppe där på berget. Enne. Rasmus. Ja, de här buskarna skitar där uppe. Ja. Mm-hmm. Vet du, det är så hårt att spela. Jag har en lunch låda, by the way. Nej. Det är inte jag. Okej, okay, nice. Vad fan, ja. Vi sparar. Ska du ta den istället då? Jag kan ta den. Sitter du och kollar på min stream genom andra skärmen eller på mobilen? Ja, det är så. Här, men kom men, rätt just nu. Har du? Nej, så det låg rockets där. Så. Ja, jag tog dem. Jag springer nu höger om. Jag ser en. Ska skjuta han? Jag är beredd. Ett. Han ser inte. Han sitter där i busken. Två. Knockad. Good shit, good shit. Räcker med en, för fan. Det är två med en. Nu är det macken typ. Se om jag kan loota den snubben fort som fan. Mm. Lunchlåda! Lunchlåda! Han var bakom macken där. Han fick jävla bas. Japp, de är minst. En dog utanför röken precis, så såg jag. Du är med Rokes då? Ja, jag har... Jo, jag kanske har. Ja, då har jag 20 stycken för fan. Åh, oh, nice. Vilka magnar jag har. Slotar den där, alltså. Eller Linus. Där är han. Du kanske finns mer Rokes. En fönster vänster mest av den där. Oj, fan. Fyta älg massa, så är jag. Nice. Vad jävla gör han? Ta den igen bara. Ta den bara. Nej, nej. Vi ser powered of shotgun nu. Nej, typ. Han är vid oss typ här. Han är typ här någonstans. Ska jag bara skjuta ner hela skiten? Jävlar vad han gör. Nice. Dog. Två kvar då. Jag har launchpad. Jag tog Linus två stycken. Nej, fyra. Jassa. Hur ska vi base nu? Träffa en 165 bakom trädet. Precis vid zonen typ. Okay. De bygger där. De bygger där. Massa. Och där borta. Vi impulsar dem. Jag ska dit, nice. Jag tar airdrop här nu. Oj. Jag är inte där inne. Oh my god, det där kan kännas som. Fem launchpads. Här kommer Fajtros! Ska du gå själv mot honom? Ja, det är lugnt det här. Kom. Oj. Jag kollar på det. Ja. Bra. Lägger jag. Oh, GGVF alltså. Ja, oh, det där var snyggt. Det var riktigt snyggt. Whee! Ja, oh, det var det vi där ville göra.